I dagens klipp ska vi ta och fördjupa det här med setup och punchline som vi pratade om i andra avsnittet. Så häng med! Man kan se setup och punchline som en normal värld och en skruvad värld. Vi ger förutsättningarna för publiken och sen skruvar vi till dem. Men det går också att se det som att vi går från en vuxen värld till en barnslig värld. Att vi börjar i en vuxens universum och sen bara hamnar i den barnsliges universum. Eller vi kan se det också som att vi börjar i en civiliserad värld och helt plötsligt hamnar i en ociviliserad värld. Men det går också att se det som att vi är i en grå vardag. Att både setupen och punchlinen befinner sig i en gråskala. Det kan också bli ganska roligt. Vi ska ta exempel på alla de här varianterna. Låt oss börja med att se setupen som den vuxnes värld och punchlinen som den barnsliges värld. Då passar det här exemplet in bra. Min chef säger att jag ska skärpa mig på jobbet. Hon får inte komma på mitt kalas. Eller ett civiliserat och ociviliserat sätt att se det. När man blir myndig så får man göra mer som man vill. Det är därför jag inte deklarerar. Jag ska också ta exempel på den grå vardagen. Där är både setupen och punchline en del av en grå vardag. Det blir liksom mellanmjölk av allting. Och det är också roligt. Jag tar exempel från Carl Stanley. Det är en sån dålig kombination att vara kräsen och jag. Det är som att vara hemlös och ha matallergi. Du ska förstås få en övning också. Här har jag skrivit 4 stycken vuxna setups. Din uppgift, det är att komma på en barnslig punchline. Alla som jobbar måste betala skatt. Det är viktigt att vara duktig i skolan. Det är hygieniskt att duscha. Det är hälsosamt med rökförbud på krogen. Hoppas du fick med någonting idag, och fick du inte det så kommer ett nytt avsnitt snart. Och som vanligt så ska jag avsluta med ett eget skämt. När vi var ute och åkte bil så sa mina barn: "Åh, har det kommit ännu en säsong av The Walking Dead?" "Nej," sa jag. "Jag åker bara genom Hofors."